vi Mackey SRM S525. Dubbel 15. Med mycket bastryck, inte just nu då. Men det här är en jävla bas. Den har väldigt bra bastryck, det är dubbla 15. Och den har en cool design. Bra stötdämpning åt alla håll med de här gummidetaljerna. Plastgummi eller vad det är. Och du har massa ingångar och utgångar här nere. Dubbla spik och dubbla tele. Kan köra in och ut och vidare. Rejält bärantag. Man får plats. Inga problem. Snygg kartong. Och vad man då ser då? 2400 watt peak, 600 watt RMS, 1200 watt program i 8 ohm, entums titandiskant, PVC vinylyta, 90x50 horn, entums driver, diskantskydd, inbyggt i delningsfiltret. Vägde den 40 kilo eller vad det var. Och riktigt bra även för konserter och sånt. Det är ingen bara disco-högtal, utan här kan man även köra konserter. Riktigt rent ljud. Spelar jävligt bra. Ska prova att sätta på lite annan musik här, ska vi se hur det låter också.